Quem? Nesta? Berekna värdet av två multiplicera med 4 och upphöjt till x för följande värden på x. Vi ska börja med a. Så har vi 2 multiplicera med 2 upphöjt till 3. F4 upphöjt till 3. Förlåt. Det ska vara 4. Så har vi inte samma bas. Så vi kan inte göra någonting än. Men om vi omvandlar 4 till 2 upphöjt till 2, då är det också 4. Sen sätter vi att upphöjt till 3. Så har vi 2 multiplicerar med Nordic Ink. Det är många som kommer. 4 upphöjt till, nej, nu är jag tillbaka. Det störde mig. 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 3, så har jag 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 6. Och det här är ju 1 där, så adderar vi den 2 upphöjt till 7. Okay. Om ni använder min räknare så har jag 2 upphöjt till 7 är 128. Så. B. Har vi 2 multiplicerar med, jag skriver här nu 2 upphöjt till 2 där nu, därför jag har gjort här redan. Upphöjt till, x är ju 0,5, det är en halv. Så har jag 2 multiplicerar med, 2 upphöjt till 2 multiplicerar med en halv. Så har jag 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 1, den här blir 1. Och det här är också 1, så har jag 2 upphöjt till 2. Som är 4. C. Så har jag 2 multiplicerar med. Det spelar ingen roll den här. Det är 0 ju. Och det är ju 1. Den här är ju 1. Så har jag bara 2 kvar. Sen D. Då är jag 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Upphöjt till negativ 1. Så har jag 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 2 multiplicerar med negativ 1. Så har jag 2 multiplicerar med 2 upphöjt till negativ 2. Så om jag adderar den nu, det är 1 där. 2 multiplicerar med upphöjt till 1 adderar med negativ 2. Så har jag 2 upphöjt till negativ 1. Så motsvarar 1 genom 2 upphöjt till 1 eller bara en halv. Och det är 0,5.